Så, då. Och välkommen tillbaka efter superlånga uppehållet. Får se vad vi Ja. kommer ihåg från senaste spelpasset. Men nu verkar det som sagt klarna upp. Men som sagt, nu närmaste tiden kommer jag ha... Jag är schemalös, så att det kan bli lite så här, snabba svängningar. Men just än så länge så är det lugnt. Så vi tar det som det kommer helt enkelt, men det är lite så vi alltid har gjort. Men förhoppningsvis ska det bli mer speltid i alla fall. Yes, ska vi se här om jag kommer ihåg där vi hade slutat. Det var väl efter, du hade hamnat i det där bakhållet av de här tre prisjägarna. Ja, Och precis. ja, så jagade in dem i grottorna och någon av er hade väl smyger runt och hittat en annan bakväg där de hade en speeder parkerad. Och Ja, Jonas, det var Oskar som hade gjort precis. det. Jo, precis. Och smyger som in bakom dem. Och sen så vart det lite eldstrid. En blev uppäten av en sån lilac. Kom ut ur någon grotta där och tog en av prisjägarna och släppte in dem i sin grotta. Och blev troligtvis en måltid för lilacen. Och ni jagade de två sista. En tog väl sig nästan tillbaka till öppningen. Men det var ju det här stenraset där som man var tvungen att klättra över. Och där låg en, var det inte Oskar låg där då? Hade lagt sig bakom för honom. Ja, precis, liksom Vill att jag vi lite minnas. grann jagar in honom i han. Ja, precis. Ni boxade in honom där i det rummet då och fällde ju honom då till slut. Och sen har ni fixat, eran speeder var ju kraschad och ni skulle väl ta prisjägarnas speeder. Men bara försöka kicka igång och ladda ner datorn från navdatorn på speedern var det väl. Precis, från vår som hade Jo, jag kommer inte oturligt gått ihåg om, sönder. jag kommer inte ihåg om vi har slog slagen, men jag tänker förutsätta att ni har spenderat tiden som behövs för att få över informationen till den nya speedern. Tänkte börja med att ni är på resan och Ja. börja resan igen. Så gör som en liten recap på. Så vi gör ett litet hopp då, så börjar vi som ny, med ny situation. För det var ju i princip bara det ni skulle göra, så fortsatte ni. Ja. Skulle ni fortsätta resan vill jag minnas. Yes. Och Oskar var väl med här, men han kanske var mutad då. Just det, vi ska slå alla obligations och sånt först. Och det minns jag att jag gjorde tabeller för färdigt. Och ingen av dem har ändrats. Vi kan börja med duty först. Se om To Die triggar sin duty. Och det gjorde han inte. Det är ju den som är bra. Den som man vill triggas. Medan obligation är tvärtom. Och ni klar. Ja, du triggar. Lau. Triggar din servitude. Den spökar i dina kretsar och påverkar gruppen. Så du har -2 på strain threshold. Det här mötet. Och ni andra har -1. Just det, påminn mig. Vi stod kanske inte för att återfå strain efter striden någonting. Nej, precis. Nej, Det gjorde vi inte. det måste ni säga att ni tar. Men jo, efter strid brukar man kunna hämta andan. Men det måste ni säga till också. Så. Men Ja. vi kan göra, ni kan få igen all strain i och med att det har gått så långt emellan. Ni har ju hunnit resa också. Så. Eller vi kan slå, för kommer ha gått en timme ungefär från det. Så vi kan slå det faktiskt. Men vi ska slå era force dice först. Jag kan slå för dig, Ann, så blir bra. Min första svarta. En svart och en vit. Så, då ska vi ha hans. Och hon fick en vit. Så nu har två vita och en svart börjar du med.
Men då, det var allt för Jox. Då kan vi slå eran... kommer inte ihåg vad det var. Ska ta upp regelboken. Jag vill minnas att det var typ... oj, klickar på fel. Har varit mina cool. Ja, det är ja, cool eller disciplin. Här är det där. Och så Star Wars. Vad ska vi ha? Nu är jag seg. Simple discipline or cool check, ja. Each succession is one strain. Precis. Jo, det är ingen difficult to die. Det är bara antalet successes som räknas. Ja. Vi Cool, ser. Ska jag slå din här nu? ja, I och med att gärna. du inte har då, ska vi se. Något cool bäst för min del. Ja, var precis. Cool eller disciplin. Ska kolla. Du Ordet för har... mig också. cool, har du tre gröna och disciplin har du två gröna. Ja, det blir cool. Ett cool check. Ja, du fick inte igen någon du. Jag fick massa advantage, men det gör ingenting här. Nej, precis. Här är successes. Och men han fick tre successes. Så du hade fyra, så då går du ner på ett. Ska vi se Okej. här, strain. Jag vet inte om den är ändrad Det är sen. fyra. Jag hade skrivit åtta på min lapp. Är det wounds? Fast är det sju? Ja, jag har skrivit sju wounds och åtta strain. Ja, då var det någon som har missat filéret förra gången. Jag skyller på vem du nu har som styr den. Det var nog Todai. Vad hade du? Sju sa du? Åtta. Åtta Minus tre nu wounds. då. Och hur mycket wounds hade du? Sju wounds, åtta strain. Ja, om då stämde hon så åtta strängar och tre, då ska du ha fem alltså kvar. Så. Current. Därför jag Fenris skriver upp skada. det på min papperslapp här också. Jo, men det är bra att du Ja. för bredvid. För det är lätt att missa. Jag Kommer vet hur svårt det är att spela två karaktärer också. Så jag tror jag kommer försöka göra alla slag och sånt med din karaktär. Men även jag kan missa, så det är bra att du håller koll på. Jag har en kopia på karaktären. Så, det var det. Och sen... jag vet inte om Todai hade någon strain. Han kanske inte behöver slå. Han har ingen strain-skala överhuvudtaget. Så att. Man var väldigt wounded däremot. just det. Ja, det var ni alla och nog ganska möra. Det var ju lite fight. Ja, du är minst skadad, men du har mest strain, du. Low. Så, ja, men då kickar vi igång. Och jag sa ju det, vi ska nog börja försöka köra som originaler det här med Destiny Points. Att när någon använder en Destiny Point, då kan man ingen annan använda den rundan. Förut körde jag den handlingen, men det Ja. är den rundan. Ska faktiskt dubbelkolla nu så att jag inte ljög förra. Men jag vill säkra på att jag ska kolla den senaste boken, för den är den mest aktuella. Vi ser. Reglerna är som... det är som de är som bakat in i rata i och med att de kom ju i ordning. Så det är så roligt sådär. Även folk använder ju den första mest. Men de har bakat in i raten när de är efterföljande, när de har upptäckt sådana här saker. Ja, man får säga mycket om Fantasy Flight, men de gör ju jävligt snygga böcker och sånt där, men de är inte välskrivna om vi säger Jag vet så. inte. Nej. Det känns som att jag tappar din röst då och då. Ja. Ja, Är det tror jag min fick eller? med. Ja. Jo. Undrar vad det är. Någon ny inställning eller? Jag trodde det var min uppkoppling först, för det brukar det vara. Men Jo. om ni också upplever det så Ska var det nog se inte
Någon slags paus. Ja, jag ska se här om den har blivit inställd. Det kan ha blivit någon uppdatering här. Jag ska faktiskt ha bättre uppkoppling nu, och nu har jag ju Nitro Boost på servern också, så det ska vara bättre upp. Det ska vara bättre ljud. Men det kan ju vara mitt headset som blir gammalt också, inte vet jag. Men det har ju varit bra hittills. Ja. Där ska vi se. Restaktivering. Utgångsvolym, ingångsvolym. Ja, ah, den har kört på ingångskänsligheten där. Ska vi se. Jaha, automatiskt. Alltså det är så, det, ni hör mig och som är så försvinner mig ibland när jag pratar, vi säger så. Ja, fast inte nu, det var bara där. Ja. Jag tror det kan bara vara liksom just att cut off. Kanske har något tillfälligt vajsing på linjen eller någonting, uppkopplingen, det måste ju vara det, något sånt. Ja. Det känns som att det måste vara det. Jag ska ställa om här också. Så jag har fullt ljud där. Då så. Men då kickar vi igång, och jag börjar väl direkt med, ni har i alla fall återupptaget resan, och ni lyckas ju ladda ner och navdatan från er gamla speeder då. För du fick ju koppla en extern kraftkälla för att få igång tillräckligt i alla fall. Och för att kunna ladda ner datan då till New Mean, dit ni var på väg. Och strax efter så hoppar ni alla ombord med Buraban och har satt sig av det och susar fram då över landskapet då. Lämnar ett stort som dammmoln bakom er när ni susar fram där. Det virvlar ju upp dammet bakom spinen då. Så det ser ut som det är så här jättestor så här rökmoln bakom er typ, när det glider fram över sanden där. Men det är även mycket klippor, men nu i alla fall har ni lämnat de värsta klipporna, och men ni ser att det är mycket, det är väldigt bergigt område, men det är väldigt bred dalgång nu som ni susar fram över sandbädden så att säga. Okej, men då kör vi här. Ungefär en mil, det vill säga ungefär cirka 1,5 kilometer från bakhållssajten, så får ni eran första glimpse av New Mean. Då har det kommit tillräckligt nära, det var ju inte så långt bort. New Mean looks set to redefine the world, hard scrabble. The settlement is a little more than a shantytown nestled into the base of the cliffs that tower above it. A great pile of soil and rock has been raised up by machines and piled around the south side of the settlement. A few of the buildings look to be permanent, if ramshackle structures, though most of the residents seem to make their home in tents. You guide the speeder through its dirt-track streets, weaving to avoid piles of detritus and vapor condensers. This place couldn't even support a cantina. No one seems eager to greet you on your arrival, though the frightened faces of Twi'leks peer out from behind the canvas flaps of their rude dwellings. The residents of New Mean are cautious and suspicious of you at first. However, once Buraban is spotted, the atmosphere changes quickly. Buraban! Buraban is back! And similar cries are raised throughout the town. Soon the residents of New Mean, 20 adult Twi'leks and a handful of their children gather about the speeder. They gleefully hail the return of the leader, though some of them regard his maimed leg with looks of pain and despair. Ni kommer ihåg att han hade ju som en fått amputerad ena läcken. Ja. Och alla har ju samlats nu runt deras speeder, och Buraban han kliver ju av. Han är ju den första att kliva av eran speeder. Vad gör ni andra? Sitter ni kvar eller?
Och avvakta väl ett par läget. sekunder i alla fall och iakttar vad... Jo. Ni andra, du och du Lau. Liksom bara och, ja, liksom kliver av, liksom bara rullar fram, liksom tittar på folk, så här snurrar, liksom tittar runt lite grann. Nynnar på någon ton. Försöker på det här med att mingla. Yep. Ja, ni säger i alla fall Burabana, han var ju som sagt första av spiran. Han går ju ut i folksamlingen där de alla bara sluter sig som brunt om folksamlingen bara. Men ni säger han fortfarande i mitten och han ställer sig och börjar prata lågt. Det är svårt att höra vad han säger i och med att det är sånt surr nu i folksamlingen. Så de dränker som ut och ni säger att han står och pratar lågt med några... Men ni har lyckats höra i alla fall så han frågan så här, so how does the situation with the development stand, han frågar en Twi'lek där. Och ni märker ju direkt att stämningen blir lite mer nedstämd när han frågar det. Och ni hör ett svar i alla fall, ett enkelt svar. Bad. It's bad. Och nu... jag vet inte, hoppade du av förresten? Jag hörde inte riktigt. Jo, och det kuttade bort i alla fall för mig. Precis ja. I början av den där då, dialogen. Ja, precis. Så det är du som hör ju det. Du har ju som kommer med. Så du hör ju allting som sägs. Okej, att det är liksom, när du började liksom, den där dialogen så försvann röst plötsligt. Vad sa du? Försöker? Alltså ljudet från dig försvann i början när du började prata det där. Så jag hörde typ bara hälften. Alltså det jag läste upp eller? Vi hörde svaret i bad, men inte vad frågan var. Jaha, vad frågan var? Liksom, var karaktär som skulle börja prata då försvann du. Ja, han frågade en Twi'lek där. So how does the situation with the development stand? Frågade han en Twi'lek och Twi'leken hade, då sänktes i stämningen. Och han hade ju bara svarat bad. Yeah. Så okay. Att, och det var då stämningen föll och ni märkte att det var en väldigt tryckt stämning plötsligt så att säga. Och de verkar inte veta säga så mycket mer. Det är ju om ni vill flicka in med någonting. In what? Vad sa du? Det är högre från dig också. Viktor? Ja? Ja, du försvann du också. Det är bara högre från dig. Du började säga någon som bara... Tick. In what ways does it look bad? Jag säger den här Twi'leken vänder sig mot dig. A few months ago, a human contractor named Angudrumb purchased a tract of land from one of Ryloth's feudal oligarchs, claiming that he was going to build a desert oasis leisure complex there. It soon became something of an open secret among the Rylothan underworld that Drumb planned to do nothing of the sort and was merely attempted to muscle in on the real trade. Det blev efter du sa claim that he... Jaha, okej. Okay, nu kom tillbaka där muscle in. Ja. Claiming that he was going to build a desert oasis leisure complex there. Det vill säga en lyx... A retreat. It soon became something of an open secret among the Rylothan underworld that Drome planned to do nothing of the sort and was merely attempted to muscle in on the real trade. Yeah. Är det bara för mig eller är det för er också? Ja, det är du som är närmast så du hör ju det här, men i andra var ju du satt kvar i spiden Ann, va? Om jag inte uppfattar. Jo, men alltså det rätt spröst ändå gång att det är open secret. Ja. Alltså jag säger liksom it came an open secret och sen var det tyst. Ja, samma för mig. Jaha, okej. Okay. Nej, det är alltså för dig. Ni andra är ju kvar, ni hör ju inte. Jag har ju bara bråkat, men det är ljudet som bryter. Så jag hör inte Erik just nu till exempel. Nej. När han
pratade. Gena, jag ser nu när jag kollar på Discord att ja, jag vet inte om det bara videon där. Ja. Vad det är som gör att det fungerar så dåligt för oss idag. Vi har inte haft det här tidigare. Nej. Jag tänkte på att det kan vara sån här Discord-server-grej. Jo, jag tänkte om jag ska testa byta server. Ja. Då ska, kan jag faktiskt prova att göra på en gång. För jag vet är du med, du... Erik? Ja, jag är med. Nu försvann alla. Ja, precis. Ja, det verkar vara servern som är pucko. Ja. Erik, är du med i Svarten och K och kompani? Jag hörde inte vad du sa. Svart. Svarten. Jo. Björn, ska vi hoppa över till den du och jag snabbt och se om vi får det här problemet? Ja, men han brukar köra USA-servern. Den går att byta. Jag kommer bara inte ihåg vars... ska vi se. Och så länge sedan jag gjorde det där. Mitt konto... Det var länge sedan vi hade problem med Discord faktiskt. Där, hon slutar. Där, server boost. Nej, det var fel. Sådär. Så. Jag gick inte att byta om jag var i streamerläge. Här ska vi se. Slut med. Jag kommer inte. Vi provar att byta till Björn, så bara snabbt du och jag. Yes. Vad ska vi se. Ciao. Hallå. Ciao. Jag blev inkastad i en annan kanal, upptäckte jag. Såg att det var. Ja, verkar gå bra. Här verkar gå bra. Jo. Jag har ju en server extra. Jag vet dock inte var den håller hus, men jag kan kolla. Jag ska kolla, gå tillbaka eller med och kolla. Jag vet att det ska gå. Jag har varit så länge sedan jag gjorde den massa lång server. Så, tjo, jag är tillbaka. Yes. Då. Jag ska testa igen, det var så länge sedan jag gjorde det så jag glömt bort man ställa om servrarna. Blir det någon servbyte för det här eller? Jo, det är det jag ska testa.
Ja. Jag hittar bara svan inte var inställd. Det var så länge sedan jag gjorde det. Jag har inte behövt på ett tag. Nej, jag tänker bara så att jag vet vad som händer. Jo, det är det som händer. Var fan är den? Alltså, det är så jävla... Där. Yes, så var det. Ja, nu. Då ska vi se. Där ser vi inställningar. Där var det. Nu hittar vi nog. Så. De har ändrat, vars man ändrar region. Det ska vara på serverinställningarna. Men... Ja, jag sitter också och funderar. Måste in så kanske. Det var inte aktuellt för 5 år. Du måste in i kanalen. Ja, men det är där jag är, men jag får inte fortfarande inte upp den. Om det är. För jag fick upp när jag gick in på en specifik ljudkanal, alltså typ. Alltså typ rollspelskanalen. Så har vi varit där inne. Behörigheter. För då tryckte jag upp. Jag undrar om jag kan dela min skärm. Ja. Så kan du få se vad jag menar. Det här är min kastivägserver. Du går in på Edit Channel. Okej, sådär. Då har du Region Override och så kan du välja. Nej, jag har inte Region Override. Det är där jag var inne nyss. Ja, det jag kan ändra. Jo, inte här. Region var det. Jag trodde det var bara kvaliteten. Var ska vi testa östkusten? Hello? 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 Jo. Kommer in. Ska du stänga ner din stream från flytta fönster och så? Så. Så.
Vad tror vi om det här? Och jag ser att Ann rör på sig, så hennes bild är då fin. Du satt så stirrad så jag tänkte att jag hade frysbilden. Men ni har ni mig bättre nu än så länge? Ja, så här långt verkar det fungera. Ja. Vi testar så här då, kör med USA-servern på. Jag var bara lite blind och trött i skallen. Så att... Yes, men då fortsätter vi. Ja, var var vi nu? Tekniska problemen innan de tog ja, det var en informell liksom, regel som alla känner till som du höll på att prata om. Där det kuttade ut. Ja, jag berättar, jag fortsätter berätta det han säger när du frågar om. Jag tar hela stycket istället. Jag kommer inte ihåg exakt. A few months ago, a human contractor named Angudrumb purchased a tract of land from one of Rylot's feudal oligarchs, claiming that he was going to build a desert oasis leisure complex there. It soon became something of an open secret among the Ralothan underworld that Drum planned to do nothing of the sort and was merely attempted to muscle in on the real trade. Nu hoppas jag att ni fick allt. Jo. Yes. Ska se, du hade den igång. Ja. Det var bra. Nej, så. Yes. Vad händer? Vad gör ni? Liksom Lau har den här lilla liksom lilla laddsymbolen ovanför liksom sig när han funderar. Jag hoppar också av och går fram. Det var lite låg här, Henny. Jag vet inte om det... Ja, mikrofonen vaknar snart. Ja, där nu börjar den komma. Du är så då den där segan som sover. Jag var tvungen att uppdatera sidan igen för att jag inte hördes alls efter att jag hade bytt region. Precis, och då startar den dem. Japp. Precis. Men jag hoppar också av och går fram till, går närmare de som står och pratar. Ja, och tar del av, deltar i diskussionen mer aktivt. Oh, are you saying you want this trade for yourself? Ja, han ser väldigt förvirrad ut. You said they were muscling in on this trade. A real trade? No, I don't want it for myself. But I want it for we want it for the Rylothans, not the foreigners of Wilders. We don't want them to come and steal our riches. And I understand. I think you think I know. Säger Twilek kan titta på det lite. So, anyone done something about that, or is still just here? What's the plan? Well, we have complained to the feudal oligarchs who sold the land. But they have clearly been bought by whoever backs Drumb. I would imagine so. We don't know what else to do. But maybe Buraban. Now, when Buraban is here, we can take a more active fight to them. Yeah. Vi ser Buraban, han står ju som bakom, snett bakom över axeln, han som får som ett lite så ansträngt leende. Så han verkar inte vara jättesugen. Ni har ju förstått att han är ju kampvillig, men efter vad han har varit med om nu sista tiden så han är inte så sugen på att vara mer fysiskt aktiv, om man säger, i kampen.
utan det var mer smart. Troligtvis, gissar ni på. Ja, yeah, jag vänder mig till honom. Mm. What about you? Do you have any ideas of what to do? Well, I'm not really sure. I need to know more, säger han. Och vänder sig mot den här andra Twi'leken. What do you know about this Dromb character you're talking about? Och när den Twi'leken vänder sig mot Buraban. No one seems to know who Dromb is. He seems to have no past. Despite this, he's throwing credits around. People suspect he may be a frontman for a wealthy individual who wishes to remain anonymous. At first, han fortsätter, han stannar som upp när du börjar prata. You want to say something? That makes sense. Yeah. It's front. Yeah, at first, Drom's presence was regarded as a blessing by the Twi'leks here in Numean, as his arrival coincided with the disappearance of a gang of Aqualish thugs who had been extorting credit and favor from drill miners in the area. So when he arrived, that stopped. So we thought it was gonna be better. But within a short space of time, Drom's men began to make life difficult for residents of Numean. The pile of dirt surrounding the town was placed there by the developers, and a number of power supplies had been accidentally damaged in the process of erecting the mound. Several minor acts of arson and larceny also laid at the feet of the developers. Så ni inser att det verkar ju vara, de verkar ha tagit över. Mm. Och verkar vara lite mer organiserade än vad de här Aqualish gangstrarna var. Ja. Yeah. Det verkar vara lite mer. So unfortunate when accidents do happen. Yes, it is. Mm. Have you identified a source for the accidents and how to prevent them in the future? Can you repeat that? I had a hard time. Jag har lite svårt att höra vad du sa. Have you identified the source of the accidents and how to prevent them in the future? Well, I thought I just told you it was Drombe and his men who caused the accidents. Och säger han kvoteringstecken. But if they caused it willingly, it was not an accident. Exactly. I assume it was meant to look like an accident. Yep. They tried to disguise it as an accident. Säger han börjar som han får som ansiktsuttryck ungefär som man börjar prata med ett barn. Ja. Man hör liksom någonting då som går klicka. Bara kan klink på tända sig för lögnen. You know, sometimes people pretend it's an accident. But someone, it really isn't an accident. They try to hide it as an accident. I understand. That is deceitful. Yes, exactly. But what we do know about Dromb is that he is managing a team of 12 thugs, who most of them are human, but we notice a few are Aqualish. And it seems like his goal is to make life so difficult for us Twi'leks here in Numean that we will abandon or sell the settlement. So they're basically trying to force us to leave. Mm. Mm.
Jag tittar på de andra, er andra två. Mm. Well, this, to me this sounds a lot like something Timo could do. I mean, I know he was interested in the trade. And he is what I, as I understand the term, a scumbag. Yes. So, is there any way we can help in this? Was thinking about that too. It feels like there should be something we could do here. I think so too. I don't want to I don't want to leave them. I mean, they're my people. And they are our friends. They're my people, they're our friends. And if it's Timo behind it, well, and we also have a common enemy. Indeed so. Someone was talking about taking the fight to them. Yeah. Yeah. I don't really know much about them. Perhaps we could try to get some more information. Try to find out. Well, really, you are free to stay here with us in Yumeen for as long as you like. As long as you don't cause any trouble like that Romba and his thugs. Of course not. I never aim to cause trouble unless when I intentionally do. But on an average speaking, I won't do it against friends. Where does this Dromb, where do they operate from? Jaha, vänta, sambo ringer. Jag måste svara. Så jag ska bara tysta. Ja, hallå, Derek. Hallå. Ja. Nej, inte ett nytt. Det är utan det är de dagarna som var kvar på det gamla schemat. Vi hade ju fyra dagar kvar. Ja. Ja. Ja, okej. Så, nu är jag tillbaks. Ja, det var bara sambon som var lite förvirrad. Vi ska och handla mat. Och vi har så veckoschema. Ja, men nog av det. Vars var vi? Just det, du hade ställt frågan och han vände sig mot dig och ska ju svara, så hör ni plötsligt ett kraftigt brak på utkanten av New Me någonstans. Låter som en stor krasch där bara, och någonting rasar. Ni ser på som det stiger upp ett som ett stort rökmål, så här, typ dammoln. Typ och alla tystnar och börjar ju som springa åt det hållet för att se vad det är som har hänt. That's the sound of bad news. Running with them? Yes. Börjar följa med. Ser om ni andra kommer med också. Ni följer med i alla fall. Ja.
och börjar rusa mot när ni hörde kraschen eller vad det var, kraschen eller raset eller någonting. As you stumble onto the street, you see a scene of destruction. A large tracked vehicle has smashed into one of the dwellings in the outskirts of town. Fortunately, no one seems to have been hurt, but the house looks fit to collapse and a large vapor condenser has been ruined in the crash. The Twi'leks who live there are distraught, shouting about how they will manage without a place or stay or water to drink. The drivers of the vehicles do not seem to be concerned, however. There are four of them, three humans and an Aqualish. They wear blaster pistols on the hips and look mean enough to use them. One of the men spots you guys and calls out, "Hey, you there! We got problem here. Are you the ones with that speeder? We just need to borrow it for a couple of minutes." The word "Dromb" is emblazoned on the side of the crashed construction vehicle in large black letters. Och de börjar gå mot er och eran speeder. Liksom vänder mig till dig och Ann. But is it our speeder? It's our speeder. And you killed for it fair and square. Yes. Ja, de börjar marschera i hög takt mot eran speeder och den står ju som en bit bakom er där ni sprang ifrån. I am sorry, you may not borrow it. Have you heard of the expression fuck around and find out? Ni märker nu när de kommer närmare så att ni ser att de ser inte helt nyktra ut de här personerna som kommer så att när de går så raglar de lite grann så typ så här. Och så här, lite så här halvraglar. De är inte döpackade men de är absolut berusade här. What do you mean you won't give us the speeder? Snärtar ena människa runt på dig. Considering your lack of balance and coordination, I don't think you are fit to drive it, even if we were to lend it to you. Han tittar snäsen mot dig så snabbt säger, även fast han är onykter, så snabbt drar han upp pistolen och riktar mot dem. So, what are you gonna do about it? Hey, fellas. These guys are messing with us. Ni ser till dig bara, bra, heavy blaster och bara. Väldigt så här, lugnt och försiktigt pekar han på med fingret på avtrycken och säger, well, what are you gonna do about it? It's not nice to take things without. Alltså det är inte dagen utan det bara typ pekar. Ja, de ser att jag ser att jag bär den. Det är inte. De bara, look at this big cocky guy. Och när alla fyra bara skrattar. Och du ser alla fyra börjar dra upp sina blasterpistol så. De står inte och siktar mot dem, men de står med dem så. What do you say guys? Så tittar de på varandra. I say we just shoot them. Och så höjer de pistolerna mot dem. Finns det något här nära mig där jag skulle kunna ta skydd bakom i det här läget? Ja, vi har ju som deras hus som är på väg att falla ihop. Fast det är ju på bortre sidan i och för sig. Det närmaste är ju folksamlingen och sen som har rört sig från eran speeder. Sen har ni en bit bak så har ni speeden. Så det, förutom folksamlingen så är det ju just i närheten är det inte något direkt skydd. Men det är ju skymning, är det emot. Så det börjar vara lite skumt ljus också. Så att. Men inte tillräckligt för att ni ska. Så. Men kanske dags att slå initiativtärningar då. Ja, det låter så. Ska vi se här.
Då ska vi se, thugs, var hade du dem där? Jag kommer dra en strain för att få en gratis success på initiativtärningslag. Yes. Mm. Precis. Vigilance är cool. Human and the college thugs. Eller är det där? Jo, då. Cool. Känns som cool med tanke på att vi vågde komma. Jep. Ja, jag kommer aldrig ihåg. Jag ska dubbelkolla. Jo, det är bland allt ihop och jag också. Maneuvers. Ska vi se. 203. Det här är cool and vigilance. Ja, cool när ni är aware and ready for combat. Jo, så att ni får använda cool. Är det inte helt aware så då. Och de startar ju så de kommer ju också slå cool. Då ska vi se. Ja. Combat track där. Vad var det du sa? Fyra stycken. Ja, du sa det i alla fall. Ja. Jag har fyra. Tre människor när jag kvalitet. Jag ska se. Jag tar initiativet. Då gör vi så här. Oj. Så. Kan vi bara inse att han var snabb. Yes. Yes. Och du la på en jag la på en success. Ja, precis. Ja, där. Du slog två, ja, och så hade du en extra, ja, precis. Jag ser det på slaget. Jo, tänkte jag, för det går ju att lägga på i förslaget. Ja, precis. Så man behöver inte lägga på efter. Jag ska bara slå för de här rackarna också. Initiativ. Måste vara vigilance, det vill jag inte ha. Jag skulle ha cool på dem också. Jag vet att det ska gå att ändra. Så jag slår in skilt. Fag ut. Här. Cool. Ja, den var i sig samma ändå så att det gör ju ingen skillnad egentligen. Då ska vi se, jag såg att den var inte ändrad. Kunde ni se resultatet på de första initiativslagen? För jag får upp att de var secret. Jag fick första var failure, ser jag bara. Faktiskt ett failure. Ja. Men du ser liksom inte exakta resultatet, du såg bara att det är failure. Jo, faktiskt två ser jag. Ja, precis. Jag ser bara failure, liksom det är blankt. Men faktiskt två så ser jag två advantage. Ja, men det var andra slagen. Första omgången och slagen var de som var två före de här två sista slagen. Jag ser bara faktiskt ett och faktiskt två. Jo. Den ena är blank. Jag har slagit först vigilance och sen cool. Så jag har slagit fyra slag.
Och det, det är de vigilance-lagen som jag slog genom combat tracken, och det, de jag undrar om ni såg. Nej, bara cool. Jo, ja, för jag såg att de kom upp som hemliga, och det ska de inte vara. Jag vet inte, de verkar vara hårdkodade om jag genom combat tracken. Det är inte bra. Ja, det kanske är för att de är hemliga. Jag ska testa nu. Så, nu kanske det funkar bättre. Nej, de är fortfarande hemliga. Ja, den är hårdkodad. Ja, men då vet jag att den är. Då ska vi se. Jag ska bara ändra resultaten till vad det var. Okej, så det var 0 på en och så var det 2 advantages på den andra. 0 där och så var det 0,02. Så. Det var den. Ska vi se. Oj, måste ju avställa rundan som förra syn. Ja, er initiativ kommer försvinna, men kom ihåg dem. Så ska vi se. Ja. Ann har 4, du har 3 och Todai har 1. 4. Lau har 3 och Todai hade 1. Och Thug 2 hade 0,02. Så ja. Då är det rätt. Det var inte nollställd sen förra sidan, såg jag. Ja, men nu är det någon av er i alla fall först. När de, ja, de är ju för att ska börja skjuta. Och verkar ju vara dig de, i och med att du är mest beväpnad till dig. Ja, i alla fall den som mopsar upp sig mest. Ja, du mopsar ju mest, men han står ju där med blaster rifle och grejer. Ja. Så att... ja, men det är någon av er i alla fall som får börja. Ja. Lau. Ja. Det var bäst. Okej, okay. Jag glömmer alltid hur man ska klicka, så du kan klicka på Ann. Mm. Jag såg det. Ja. Så nu blir det Ann men... som är först. Ja. Ja, vi kan göra det. Det spelar faktiskt ingen större roll. Nej. Ja, så Ann, du blir först, vare sig du vill eller inte. Okej. Okay. Hur långt bort är speeden? Speeden, ni har ju gått en bit, den är på medium range. Från er. De från oss. De är på short range från er. Och de från speedern. Ja, det blir fortfarande medium range, så att nej, jo det blir. Måste som var dubbel medium range för att det ska bli long range. Så det är fortfarande var medium range för dem. Ja. Jag ska bara kolla hur det funkade med att röra på sig här, hur långt. Jag vill börja springa mot speeden i alla fall. Yes. Ska vi se här. Gör du... Du ser två manövrer så kommer det väl i alla fall. Borde du komma fram? Nej, jag hade fel. Filip. Ja, precis. Jag får mig det var två när det är medium. Och between range. Short medium. Där, move. Medium. Då ska vi se. Range increment. Eller om den är på medium. Allow second to move between medium and long range. För en move så kommer jag inom short range. Ja. Så vill jag ha mig runt till andra sidan. And medium range relative to another person object. Du kan flytta mellan short och medium range med en manöver. Ja. Precis, men sen om du ska ta dig fram till den, till själva spiren, då måste du ju en till då.
för den är ju då, du måste ju som engage den så att säga. Ja. Men jag gör om min action till maneuver och tar mig runt så att jag är bakom den och tar mig ner. Du är så här tillbaka och kastar in bakom speeden helt enkelt. Ja, får lite skydd och framförallt, de vill ha speeden, skjuter de på mig riskerar de att ha sönder speeden, det har vi redan sett. Så. Du sprinter iväg med blixtsnabba reflexer och dyker in bak i speeden i alla fall, tar skydd bakom speeden. Och det är ju dina två actions som du inte vill ta strain och få en till maneuver. Jag tror jag nöjer mig så. Jag behöver inte avslöja några planer än så länge. Än så länge har de inte, de vet inte att jag kan skjuta, de vet inte vem jag är. Nej, och de har ju inte hunnit skjuta själv än. Så länge. Precis. Ja, men då hoppar jag till nästa då. Då är det en av er. Well. Well, den här verkar vara på väg att skjuta. Men eftersom jag skjuter först så skjuter jag med stansättning. Ja, nej, de har ju på väg att höja, har ju precis höjt sina vapen mot Todai. Ja. Så jag liksom tar och skjuter mot frontmannen med stansättning. Ja. Det är thugget. Är det. Fast det är, ja. Det är två stycken. De är grupper, det är två minion-grupper. Så det är fyra. Ja. Två i varje grupp. Det, ja, det är en difficulty dice på det här avståndet. Jo, precis. Precis. Och inga andra modifiers utöver det. Ja, inte för närvarande. Ljus är inte tillräckligt skumt för att det ska vara. Ja, men då så. Minus. Så tar jag på med den här dice-polen. Jag sparar min nover för att kunna ta mig skit sen efteråt. Yes. Oj, det var en full träff där. Och det var ettan du sköt på där. Vi börjar med att lägga på skada. Ja. Så, du skjuter ner frontmannen i alla fall. Men det har ju tre advantages du kan använda. Kan ju faktiskt sänka den omgången. Det är en krit. Faktiskt, det är värt det. Jo, det hade krit med pistolen med. Ja. För att det fungerar med stansättning så kör jag på det. Ja. Du bara fäller ju som ut din pistol, eller din arm bara med pistolen, bara blick snabbt och så bara två sådana här stansättningsskott blåser iväg mot frontmännen som segnar ihop som trasor ner i sandet där bara slocknar ju direkt. Och så liksom börjar liksom ducka in mot skydd. Jag vet inte om det räcker med en manöver. Ifall jag inte gör det, då använder jag en manöver bara för att dra mig med. Alltså du hinner ju som till short range och speeden med en manöver. Ja. Men för att komma i kontakt med dem och kunna ta skydd, då måste du ta en manöver till då. Ja, du kan ju om du tar strain, kan du ju. Ja, men jag kan inte det, för då kommer jag upp på 10 strain och det är min threshold. Precis. Då säckar du ihop av tröttet. Du får system overload. Ja. Så därför är det bäst att ta tillbaka lite strain med de där advantage. Ja. Men ska du röra dig mot till short range från speeden då, eller? Ja, det gör jag. Yes. Du bara surrar iväg mot speeden efter Ando. Ja. Okej. Okay. Ja, då går vi vidare. Och nu är det ju bara en kvar av er. Det är ju Todai. Så jag klickar i Todai här. Ja. What do you do? Du är faktiskt snabbare än dem. Du har snabbare reflex. Ja, oh, nice. De två främsta ligger och sover också. För Laos stunnar ju ner dem. Jämsan. Nej, men jag tänker jag... jag skjuter med en blast rifle. Du, och den höll du ju i händerna med rifeln. Ja. Hade pistolen i sidan och den i händerna. Ja. Så då behöver du inte använda manöver för att dra den, tänkte jag. Nej, så jag använder manöver för att sikta. Yes, då får du ju en boost die också. Du har ju de andra två som står upp och siktar mot dig nu. Så att... Ja, och jag tänker jag skjuter en av dem.
Ja, slår du till, är det är minion-grupp. Slår du tillräckligt hög skada kan du skjuta båda. Ja. Ja. Men ja, så vi kör på det. Yes. Ja, du. Jag tror nästan det kommer sänka. Du får en crit också. Så att. Och du, hade du på stansättningen när du körde? Jag hade med andra. Ja, Lau har ju sett allt på stansättning, men han är den enda som skjuter. Vi kan köra stansättning, det känns bra. Yes. Okej, du slänger iväg ett stansättning skott då, som sänker ena. Han segnar ihop. Men du har tre advantages du kan använda också. Ja, jag håller på att gräva fram vad advantages. Enkelt. Jag använder dem för krit. Krittar du så sänker du den andra också. Ja, men då var det enkelt gjort. Ja, för det är miniongrupper, då slår man aldrig crits, utan då sänker automatiskt en person i miniongruppen med en crit. Så minions är såhär, de är väldigt lätta att ta i tur med. Ja, men då definitivt vi kör det. Yes. Då så sänder jag ett tillskott mot den andra som de säckar ihop innan de ens har reagerat, de här fyllbultarna som bara faller som så här domen och brickor över varandra, typ som ligger typ en stor så här fyllehög där bara och helt utslagna av era jävla stansättnings och har ju byborna bara ett utbrist i stort hurrarop där ni bara blixtsnabbt hade bara fällde hon så här. Och så ser ni Buraban och den här tvileken kommer fram bara that you resolved very quick and efficient. Maybe you're interested in resolving our situation too. But that you already said, but we didn't expect you to be so good. Säger han och ler. Den här okända tvilliken. Och så börjar barn ler mot er och sen ler mot honom. Well, I told you I would bring help when I got back. And here they are. I am positive to help you. Let's do this. Well, we're positive for you to help us too. Say hello. So, what's the plan? How are you gonna help us now? Well, let's see where their camp have set up camp, and then we'll go and have a, let's call it choir discussion. Well, we know that the Drumberland extends from just outside New Mien, where he has left the pile of dirt to the settlement he has built for his men and vehicles about a mile to the south. They're currently there used to be 9 humans and 3 Aqualish working for Droom, but apparently now there are only 6 humans and 2 Aqualish left. Säger om att titta på den här ögon. It seems so. It's the matter of a pressing nature? Or can we take some time to recuperate? Well, of course you can spend the night, but as soon as they figure these guys are missing, they are gonna hit us with everything they got. I'm sure of it. Or at least come and tear up the town looking for them. Yeah, one night would be helpful. It would allow me to restore systems to cooling operable temperature and do some emergency repairs. Well, considering they're just a mile out of town, so I'm not sure you have the time. No, I don't think so either. But we can see if we can wrangle up some medical assistance for you. We can see you are a bit tarnished.
Follow with us and I'll look over your circuits. Säger de och tar iväg ett lätt. Va? I was thinking, is it possible I could take one of those? The battle pistols I have? Those what? The fikes. They were wielding pistols. Is it blaster pistols? Yeah, if you want to. Yes. You can. I would like one. Otherwise, we will take them and start to arm the people so we can defend ourselves better. Ni lägger märke till att många av byborna är faktiskt helt oberätta. De har inga vapen. Så vapen är ju hård valuta här. Good news. We have 2 extra blaster rifles in the speeder. Okay. That's right. Well, Durabala came from. Well, I know for sure that some of the younger Twi'leks are very willing to help us, help you guys, if you let them. But yeah, we will let them. Yeah, sure. Oh, say how bad is some. Okay. Do anyone want to take part in this fight and help these outlanders to deal with our problem? Step forward now. Och jag ser att ur folkmassan ser det tränger sig så här ett par yngre Twi'leks fram, så här, vissa så här, verkar vara knappt gamla nog för att hålla vapen, men ändå då, ni ser glöden i ögonen när de kommer fram, bara hur de bara klär fram, de säger ingenting men kommer fram en grupp på 5 personer i alla fall, kliver fram. We will help you, säger den äldsta av de här ynglingarna, men alla är ju ynglingar. Så. But we don't have any weapons. You seem to be of a young persuasion. Well, I'm not young enough. They made us older than we look. I understand. It's just I have come to understand that many cultures value the youth and the young of their people. And for this reason, I think keeping you in a back position with rifles, while me and perhaps someone else is in the front. Whatever you say, we do. Säger de. Vad hade ni? Ni hade 2 blaster rifles. Ja. Ja. Och så har ni ju... Ja, du tog ju en pistol, men det är ju 3 pistoler kvar. Ja. Så ni kan ju faktiskt rusta 3 till då. Men då gör jag så här, i och med att de här räknas som minions. Då gör jag en miniongrupp på 3 då, de med pistolerna. Och så gör jag en på 2 då, med rifles. Ja. Perfekt. Jag ser här vad för stats de hade. Ja, men det är samma. Så då ska vi se här. Så. Ska bara ta bort alla NPCs. Och det säger de efter att ni har gått igenom de här nedsövda, så tar jag de andra hand skrapa fram. De har ju inga sån här binders, men de plockar ju fram rep och snören och sånt och binder upp dem och för iväg dem och stoppar dem i ett tält i alla fall. Så. Kan lägga till där hade de. Så,
två stycken, ja precis. Inventor ska vi byta den där. De här thugsen verkar också ha knogjärn. Vanliga, klassiska, heliga mässingknogjärn. Och tar ni inte dem, då plockar ju alla de här Twilixarna på sig också. Nej, den placeras equip. Vad heter det där? Så. Och den första klara, ska vi göra den vänlig. Nej, den. Så, ska vi ändra den andra. Så, de var det tre stycken. Så, och inventory. Ja, de hade ju blaster pistols, ja. Jag undrar om jag hade något Twi'lek. Nej, ska se. Dåligt som är Twi'lek. Tokens. Där är Star Wars. För en bokskavs tokens. Så, sätter vi... Nej, för... Ja, det gick upp lite. Så sätter vi P... Så. Så den är så jävla otydlig symbolen. Borde ändra interfacet. Inte ha så mörk, grå mot en mörkblå bakgrund. Och se den knappt om den är. I combat tracken ser ni att ni har Twi'lek pistoliers och Twi'lek rifleman. Ja, Twi'lek pistoliers och Twi'lek rifleman. Ja, vad bra. Då är den synlig. Gött, gött, gött. Jag ska göra så här. Men då gör vi så här att
Någon av er får styra, ta kommandot över riflemännen och någon av de här tre pistolmännen då. Vem vill ta vem? Ta pistolerna. Du tar pistolerna. Då gör jag så här. Då ska du få en länk här. Och den får du sätta på din hotbar eller någonting så du har tillgång till den. Yes. Där bör du ha allt du behöver. Kunna slå slag och sånt. Går det inte så får vi lösa det. Då förmodar jag att du tog dig får ta rifleman då, kommandot för dem. Yes, yes. I och med att Annie inte har tillgång till programmet så blir det du automatiskt. Mm. Och där och spara ner dem på din hotbar eller någonstans så att du kan öppna upp dem igen. Du bör kunna styra. Jag provar bara göra ett, vad ska vi se, actions. Jag provar att göra ett testlag för att se. Jo, ja, det verkar funka. Ja. Det verkar funka bra. Då ska vi se, jag ska bara skicka iväg det där. Yes! Okej, men du Lau får i alla fall följa med till ett tält och de verkar ha lite utrustning för väldigt medioker utrustning men för att kunna se om de kan reparera lite grann. Mm. Och ni andra, ni har ju medkits. Kommer inte ihåg om vi hade slagit. Nyligt, jag har ingen minne av att vi gjorde det. Nej, jag tror inte det. Ni har hela er efter förra striden så att ni kan ju kolla över era sår då. Det är väl du och dig som är duktigast på det så att. Ja, det borde det vara. Ja. Ja. Jag är fortfarande ganska skadad från förra gången. Ja, du, jag med. Jag kan tänka mig att det var rejält. Ja. Du hade jag har lite impacts så att... Ja, det, både det och så har du ju... Vad fan jag hade du för medpack förresten? Du hade emergency medpack hade du. Det var den... Den var ju speciell. 192. Age of... Hade fel bok öppen. Se hur det var, för det var det är ju, kan ju skilja lite mellan medpacksen. Mm. Vi se. Du hade en emergency. Jag vet i alla fall att de har gratis stim för varje scen. Ja, det är den vanliga medpacken. Den är lite... Ja. Och sen ger den en boost die också på medicine checks. Ja, emergency medpack är den nedbantade varianten. Men du kan fortfarande slå medicine för att heala others without penalty. Med den. Så. Men hade inte hittat en vanlig också förresten. Jo, där. Jag tror den är... Du har en vanlig också, den är där nere. Ah, nice. Jo, du hade en vanlig. Och de har alltid en gratis stimpack varje scen också så att... Så du, ja, man kan, du kan använda den utan att det går åt dina stimpacks. Ja, ah, nice. Mm. Kom hit Ann, så ska du få ett stimpack. Ja. Nu ska vi se. Sen är jag ju stimpack... Special Chase. Ja. Mm. Hur många har du använt det senaste dygnet? Inga. Eller hur många har hon fått senaste dygnet? Ja. Ja, hon var inte. Jag tror inte hon har fått någon. Vi hade haft ganska många sist. Ja, nej, jag tror inte jag har fått någon. Nej. För det borde ju finnas noterat. Ja. Nej, men jag tror inte du har... Jag har så, igen. Så det är inget noterat i alla fall. Nej. Så att då du kommer få tillbaka 6 wounds. Oh! Så då har jag bara ett kvar. Och jag kommer använda 2. Jag tar bort 9 stycken. Mm. Vänta, jag tar bort 9. Ska du göra en sån här medicine check? Jajamän. Nej, stimpacks behöver inte slå. Nej, inte stimpacks.
Ja, men jag tycker att du kan göra en insight check för att se ifall du kanske slipper använda stimpacks. Ja, men han är ju gratis stimpack ändå. Ja, varje scen. Så han tänkte han dra den först. Den drog jag på an. Ja, precis. Och mycket healer du med den? Nu ska en stimpack healar 5 tror jag. 5, så det blir 6 jag healar, så hon har ett wound kvar. Yes. Ja, det har tagit. Och jag, ja, och jag drar i med 2 stimpacks också. Mm. Och healar 9. Så att jag får... Jag lägger till effekt också så att... Ja. Jag har rättat till våra hur många wounds jag har. Nu är det ju så att du har ju högre svårighetsgrad och slå medicin på dig, men du kan ju faktiskt hjälpa Ann och så får hon använda din oj, förlåt, rycka loss kabeln. Du kan låta Ann göra det och så kan hon få låna din färdighet så att säga. Okej. Vilket är ju bättre än en boostaj. För du hade, jag vet inte vad du hade i skillen, minst 2 va? I skillen. Vilken tänker du på? I medicine skill, 2 ja, precis. Och den går på intuition. Vad hade du i intuition? Jag tror du hade ganska bra va? 3. 3, ja det är samma, du får samma skill som honom då, om du ska använda hans... Yeah. Han ska vägleda dig och du ska använda hans medpack på honom. Ja. Yeah. Ska ni göra så? Jag tycker det är det bästa. Om du inte har massa talent som ger dig boostar dig ännu värre än henne. Nej. Inte. Hade du något? Du kanske inte har fått den talenten för att som ger dig extra healing gratis. Ändå, jag håller på att kolla. Ja. Jag håller på att... Där är items. Alltså jag önskar att de hade en färdig... Där är inte Outer Rim, tack. Jag själv har liksom sett till att kopiera texten till mina talents. Ja, jag ska göra det. Jag har bara inte hunnit. Kopiera. Så. Nu ska vi se. Stimpack specialization. Whenever I can use a stimpack to target you. Ja, men det är bara för stimpacks den gäller. Det är vad surgeon ger. Nu ska jag se. Surgeon är core rulebook. Rebellion. Age of Rebellion 158. Ja. Vi har du tillgång till den, eller ska jag kolla? Jo, jag håller på att gräva. Jag har... Jag började ju spela på en dator och spela på en annan nu, så att... Okej, där, men jag tog upp den. You heal one additional wound rank per surgeon. Gör den. När du använder medicine check, så att det... Ja, du använder vi medicine check, för att då ger den 2 extra wounds tillbaka. Ja, om du har slagit jag 2 successes. Eller 2 ranks i surgeon. Nej. One additional. Så att
Om jag använder Stimpack. Per level i Surgeon. Nej, men Surgeon använder du inte på Stimpack. Den är du använder Medicine Check. Jaha. Okej, okay, ja. Den är du använder ditt Medpack och försöker plåstra om någon. Stimpack, jaha, det är ju din Stimpack talent. Den läggs ju på Stimpacks när du använder. Och det gjorde du ju. Ja. Då är det Surgeon. Ja, men då ska vi se. Då ska jag slå någonting. Du, för då hade, det är väl en Steam application. Ska se. Visst var det den du hade, eller vad hade du? Du hade ju någon Steam specialization. Specialization, ja, precis. Den gör ju bara att när du använder Steam pack, då får du igen extra wound per specialisering, rank specialisering. Så att det är egentligen samma sak, men för Stimpack så slår det ju aldrig slag, så att säga. Jag ser att du kan ha Steam Application, däremot då får du slå slag när du använder den. Ja. Så att, ja, men Surgeon det är specifikt när du använder ett Medpack eller slått Medicine Check för att hela sår. Du är duktig på att plåstra ihop på sånt. Ja. Men då är ju frågan, är det bättre då att du slår slaget med högre svårighetsgrad eller att hon får slå slaget? För hon kan få ju inte tillgång till den. När hon alltså, så att då är det bättre att han slår slaget. Ja. Och tar bonus dice från henne. Du plåstrar om dig själv helt enkelt. Ja. Ja, alltså... Hon kan ju inte hjälpa så jättemycket. Hon kan ge en boost där kan hon ju. Ja. Jo. Jag försöker hjälpa till lite i alla fall. Jo, precis. Men då har du ju högre svårighetsgrad. Vad så mycket wounds hade du? Du hade ganska... Ja, jag hade 11 från början. Men det står 2 nu. Har du sänkt ner eller? Ja, för jag använde 2 stimpacks tänkte jag. Ja, okej. Ja, men vill du använda Stimpack så kör. Sure. Ja, men jag har ju en mindre buttload av dem så att... Ja. Ja. Det är bara så att de tappar effekt och så jag tänker på att det är bättre att använda medicine checks först i första hand. Ja, ah, jo. Ja, nej, vi kör Stimpacks. Det är lättare. Ja. Idag. Och lägga till jag orkar inte sitta och... Och du kör ja, 2 stycken. Ja. Jag skriver effekt på er combat tracken, hur många som vi har, så vi har koll på hur många ni har använt. Yes, jag skriver upp det på min lapp också. Jo, jag skriver det på dig i combat tracken också. Ja. Yeah. Som jag har som en liten notifiering. Så där, men har du plåstrat om, då ska vi se här. Och 4 Twi'lex börjar ju... ska plåstra om dig, Lau, i tältet där. Här hade de. Nu har ju de inte så jättebra utrustning, men de borde i alla fall kunna göra någonting med sina repair tools. Ja. Ska vi se där. Ja, de har det där. Ska se där, det är skill. Ska bara kolla vad fan, jag kommer inte ihåg wound thresholds. Det var ju olika svårighetsgrad utifrån. Nej. Fälldokument. Som sagt, ta ett tag som där. Range band, short range. Där, wood. Strange staggered. Där, ska vi se. Är det mindre än hälften du hade? Ja, det hade du, ja. Då är det en easy checkare. Så, och så var det den. De hade nog inga abilities. Nej, tittar på fel. Kan jag hjälpa dem på något sätt? Ja, just nu håller du på och hjälper Todai. När de plåstrar om honom, så att det är tyvärr lite för upptagen med plåstrar om Todai just nu. Ja. Där, jag ska kolla
abilities. Nej, de hade inga. Det var skillen. Men de är ändå, i och med att de är fyra stycken då, så har de ändå ganska hyfsad skill. Åh, inte så mycket. Men två, du får ju en, två wounds i alla fall. Och sen, ska vi se, jag tror du får ge en 3 strain också. Det var jättenice. Jag bara dubbelkolla, men jag får man fick en strain på advantages. Ja, också bort mina minnen. Ja, precis. Ja, strain equal to number of advantages generated. Perfekt. Så, 3 strain och 2 wounds får du igen. Så nice. De lyckas i alla fall. Du med sin begränsade reservdelar och sånt, så lyckas de ändå plåstra ihop det någorlunda. Du känner i alla fall att belastningen av systemet i alla fall har minskat. Ja. Så. Men då så. Vad är planen? Well, do you have any combat strategy to utilize today? Or Anne? Burabarn, han säger som ja, skymningen är ju strax är ju på oss här, så mitt förslag är ju att ska ni slå till, så slå till nu i natt i skydda mörkret. Ja. Ja. Special tactics, no. Blast them before they blast you. That's the best tactic. I think that's easiest. And we should strike as soon as possible. Yeah. How do you feel about our young recruits? How should we use them? Make sure they don't die. Maybe cover our backs. It's probably easiest, and we take the front. Yeah. Having them try to find cover from a distance, like I do. Have the riflemen try to put them in a position where they can give us cover fire, and the pistol groups in a covered position where they could cover our retreat, perhaps, or possibly strengthen our position if needed. Yeah. Sounds good. What do you say, friend to die? Yeah, I think that is the soundest option we can do right now without putting them in too much harm's way. I think. Yeah. One question then. Yeah. Do we try to find their camp, their place, and stop a bit before we get there, sneak up, get into position if we can, quietly, stealthily, or do we just go in and shoot first and hope that they don't notice us on the way in? Hmm. I mean, I could just drive us right into the middle of their camp, or we could try to be sneaky. Det är inte så långt dit heller, till fot så tar det ju mindre än 20 minuter. Det tar väl ungefär, enligt Google Maps så tar det väl 18 minuter. Det är en bättre Precis.
Så det är ju inte långt, det är som sagt, det är bara en mile utanför. Utanför stan. I have a suggestion. Sure. You can walk up with the troops, one with each group, and I can drive the speeder with one or more of the pugs and drive up to their door. Create the kind of diversion. Though I will caution you, they will probably see through it. I'm not good at lying. True. Well, we could also hope that they're asleep. Either that or they are drunk. Yeah, get as close as we can and then wait until, well, later in the night. And hope that they're drunk or asleep, and try to just sounds like a take a plan. Few of them out of time before they notice. If we do it quiet, Let's go for that. Okay. Are we ready to leave? Yeah, I think we are. Yeah. I do not have night vision equipment installed at this point in time. Oh. Men det är bara när mörker är infunnet, det är bara en setback där, så det är inte så kraftigt mörker. Så att, men det är ju lite. Lite är det i alla fall. We will do it like this. I have 3 glow rods. We will give each of the Twi'lek groups 1 glow rod, and I will take the last one. We can use these in case they are needed. Yeah. But only if it's needed, they glow. So. Well, they more like shine, like in the cave. Yeah. Glow rods kan använda både som en ficklampa och som en lanterna typ så som lyser upp ett större område eller ett riktat område. Det är ju som en rod och du kan använda lampan som är i slutet av rodden precis som en ficklampa. Eller så använder du som sidan och ställer den som en lanterna så den kan lysa upp ett område. Ja. De flesta i alla fall är tillverkare så. Yeah. Friend Anne, will you help me to quickly fast one on my outer shell? Yeah, sure. Okay, du monterar fast den i alla fall. Ja. På Lauda, så han är inbyggd. Precis. Yeah. Så vi är så säkra upp mig för att aktivera den. Det blev bra. Men visst tänker jag att den manövrar att aktivera dem. Jo, alltså du använder den som vanligt. Precis, det är bara det att du kan inte tappa den när den är fastmonterad. Men då är det ju bunden till dess encumbrance också. Så ja, precis. Det är ju det som är, den blir som fastmonterad. Ja. Men du använder den ju precis som vanligt. Sen att du beskriver det rent... Ja. Det är bara kosmetiskt egentligen som... Ja, jag menar precis. Then we are set to go. Så, får gå igenom planen nu tydligt för mig. Jag satt och läste så jag bara halvlyssnade. Vad tänkte ni nu? Ja, men grovt sett liksom försöka hitta någon position där våra två rifle Twi'leks kan ta upp position och gömma sig för att kunna täcka. Och sen liksom en position som är närmare, men de behöver nödvändigtvis inte kunna se därifrån. Där liksom pistolerna kan gömma sig tills de behövs. Så att de kan vara liksom fullt skydd. Medan riflemen, liksom, de kan liksom vika vid krön.
stoppa det. Det lät ju som att den där kullen de hade monterat upp skulle... Nu vet ni ju inte säkert förrän ni är där, men det lät som att den skulle vara en ypperlig plats att kunna lägga riflemännen på i alla fall. Och så ner mot deras bas då. Kan de ju hålla uppsikt neråt. Ja. Så tar vi liksom fronten så att säga. Mm. Och ni andra, ni taskar in i basen då eller? Ja, alltså i stort sett. Mer eller mindre, ja precis. Liksom, då har vi long, mid och short ring. Jo. Inte literally in game termer, men jag tänkte bara säga lite snabbt, jag har börjat gäspa jättemycket och så är supertrött, men vi kör på lite till så, men jag tror det kommer bli lite tid ikväll för jag känner att det är lugnt. jag är väldigt gäspig, jag har svårt att fokusera och det brukar inte bli bra i längden alltså, men jag ber om ursäkt för det, men det är ändå bra att vi är igång. Jag är bara glad att vi kommer igång igen. Jo, nej, men det, precis. Det är det viktigt. Men vi försöker pressa på en kanske en halvtimme till i alla fall. Eller vi ser väl mitt i allt kanske man får en kick om någonting händer. Eller så, men ni börjar... ni ska ta er dit till fots eller? I och med att det var så nära, eller? Ja. Det är väl nästan, när det är så många nu så är det väl nästan lättast. Alla får ju inte plats på speeden ändå så att... Ja, det kan vara att... jag tänker att Lau stannar upp någon gång då och då och liksom kikar fram med sina electrobinoculars. Men... Precis. Mest bara för att skanna av typ alla att någon skulle vänta på dem. Men inte mer än så. Något speciellt, tänker jag. Scanner goggles på så att jag ser någonting. Jo, precis. Ja, du kommer ju negera den där setback där igen för mörkret när du har dem på det. Ja. Dina scanner goggles. Du kan ju dock inte se på avstånd som han kan göra med sina electrobinoculars. Då, men... han, det är ju som kika, så han ser ju långt med dem. Ja. Det är väl som det som är den stora skillnaden. Ja. Nu kommer jag inte ihåg hur bra de var på ljusförstärkning. Electrobinoculars allow their use to normally in low light, extreme bright condition and inclement conditions. Ja, precis. They also provide magnification up to 10 kilometers away. Ja, de har lite förbättrad ljusförstärkning så att säga. Ja. Yes, yes. Jo, jag hade, kommer inte ihåg hur det var med dem där. För det finns macro... Jag kollade precis upp dem. Ja. Ja, för det finns macro och elektro. Jag undrar om inte macro är dem utan... Och elektro är de lite bättre varianten. Ja, det känns bekant. Ja. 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 Jag kom på det. Det är nog så det är. Ja, macro där macro var bara... Precis. Det är så bara vanliga... Det är mer basic. Precis. Ja. Jo, här har vi dem. Ja, men ni börjar traska iväg ut mot läget och tvilekarna, de vet ju vägen, de har ju jättebra koll, så de hjälper er och leder ju, men det var ju söderut i alla fall ni tar. Och efter en kvart så börjar ni se den där ungefär efter en kvart så börjar ni se den där höjden de pratade om som de hade som skyffla upp. Som för att bygga som en liten mur mot staden så att säga. Eller staden i någon situationstecken. där hade de. Jo, macrobinoculars less expensive and more reliable than electrobinoculars. Jo, det är i princip moderna kikare, elektroniska kikare helt enkelt. Image stabilizers, light filtering och sånt där. Medan då elektro är lite mer high tech. Men de är inte lika hållbara. Precis. Ja, de tar bort en setback dice. På grund av poor light eller long range. Ja. Så är det som att ja, alltså stanna upp och kika upp då och då. Precis. Äh.
Precis. Ja, ja, men ni tar iväg och ni kryper väl upp på kullen då och kikar som över krönet då och ser ner mot den här basen som ni har hört talas om. Se där, hade vi den. Och det ser ut som att det ser, själva basen består av en stor så ett parkeringsområde eller en parking bay, en parkeringshangar. Den är skymtar när ni kikar med era kikare ni har. Jag vet inte, ja, du hade ju elektro så du kan ju säga, jag kommer inte ihåg, hade någon annan elektro binoculars eller makro? Någon annan eller low? Jag ska kolla. Jag ville ha men hade inte råd. Nej, jag har inte. Ja, där är Lau som ser det här. Du ser i alla fall ett stort sett parkeringsgar eller en parkeringshangar. Och i kikarna så skymtar att det står fem stycken stora så här bandade fordon då, som konstruktion, används för konstruktion. Typen, det var en sån han kraschade in i byggnaden nu. Ser du faktiskt. Och sen ser du en väldigt ful så grå så prefabrikerad lägenhetsbyggnad i alla fall. Troligtvis bostäderna för Dromb och hans män. De är upprättade vid sidan eller mot sidan av den här parkeringshangaren också. Sen verkar det också vara en relativt fin kantina också i alla fall. Och du ser att där verkar allt ljus komma ifrån. Du ser att det sipprar ut ljus genom gluggar till kantinen där. Så det är där det verkar vara aktivitet just nu. Allt annat verkar nedsläckt just nu. Och du tycker höra lite så här tjostim på långt avstånd härifrån sen. Från kantinen också. Verkar spelas musik och av något slag. Och. Ja. Jag börjar tänka, kan man göra ett förenklat liksom knowledge warfare roll för att liksom positionera våra minion groups på två absolut bra ställen? Absolut. Och tänkte, då funderar jag på ifall Todai eller Anna kanske är bättre. För jag har bara liksom bas 2 i det. Ingen skill. Todai, han har ju lite militär erfarenhet. Men jag vet inte om han hade knowledge. Ja, men så frågar jag. Ja, du har en warfare, så ja, du har. Så det hade du. Du kan absolut slå ett slag för den om du vill checka om du hittar bra. Kan jag göra. Kan jag bara se difficulty. Nej, just det, jag måste mot difficulty. Never mind. Får lägga till den nu. Jo, men jag har inte sagt vad, jag har inte sagt vad det är för någon. Den går ju att lägga, slå i efterhand, difficulty i sig, det är ingen fara. Du kan slå två lila, kan du slå. Ja. Jag slår med hela slaget bara så det blir rätt. Jaha, jag skulle slå om hela. Annars har bara slå två lila så räknar vi bort från. Ja. Dina tre successes. Du har inte slagit fel på dina skill. Nej, du fick inga fails. Du fick ju bara två disadvantages. Ja. Det verkar ju vara ganska straightforward det här. Du har ju så svårt att se egentligen vars skulle vara bästa annat än den här kullen
egentligen, för du har väldigt bra sikt ner mot parkeringsgarage, lägenheten och kantinen från kullen där. Det är ju lång range för dem, men det är ju ingenting som inte blaster rifles klarar av härifrån. De klarar ju det avståndet, vill jag minnas. Ja. Mm. Mm. Yeah. Men annars så, ja, det verkar inte veta mer annars vad som gäller. Skulle vara lämpligare än här. Det var bäst uppsikt här, verkar det vara som. Ja, jag menar. Mm. Ja, men det är väl jag tänker liksom bra att de är på ett tryggt avstånd också. Mm. Ja, jag tänker liksom att ja, men, får de dit liksom på ett lämpligt sätt. Och så börjar vi röra oss upp mot kantinan då, mm, antar jag. Ja, de, hittar ut på bra platser där de kan ligga och en bra plats där de kan ligga och betrakta er innan ni börjar röra ner mot kantinen. Yes. Ja, så för att de ska kunna hjälpa till behöver vi få ut dem ut folk ur kantinen eller vad de nu är. Eller så ställer vi oss på varsin sida av dörren och så skjuter vi inåt. Ja, men då kan inte de uppe på kullen hjälpa oss. Då kanske de inte behöver hjälp. Nej, så kan det också vara. Vi kan börja i den änden. This would be a good... Vad är det du brukar säga till dig? Would sure be nice with some grenades. Perfekt, va? In genom dörren och kantinan där. Blum! Ja, det hade väl varit fint. Precis. Men ni ska försöka ta er tyst fram till kantinan om jag uppfattar det rätt. Ja. För det är där de verkar vara då. Okej, okay, då ska vi slå lite stealth. En snabb fråga. Ja. Har våra små rekryter någon handcom? Eller ska någon... De har ingen komlink. Jag tänkte ifall Ann eller Totai skulle lämna sin komlink hos dem. Ja. Får vi lite dess upp. Du, jag kan tänkte de upp på kullen? Jo. Vem ska lämna sin? Vi båda två erbjöd oss samtidigt. Ja. Det räcker ju med en. De behöver ju bara en, så att... Ja. Nej, fan. Kan jag göra så? Nej, men jag kan lämna min så har de en. Ja. Notera det på ditt karaktärsblad att du lämnar en. Du kan bara skriva på location och klicka du i vikten om du vill. Ja, du har ju... Nej, det var Stimpex som såg fel. Kan vi se... Komlink där. Ja, det hade bara en. Så får vi se om du får tillbaka den hinner få tillbaka den. Kanske kommer någon fin crate-drak eller något. Du bara snaskar upp dem medan ni är där nere, va? Jag tog min komlink vägen. Precis. Lite så faktiskt. Ungefär. Men ni börjar... Den där saken kan buktala. Precis. Ja. Jag har väl berättat ljusabel-historien för ett Star Wars-gäng vi körde. Fast så körde vi gamla Saga Edition, det är 20 Star Wars. Hade varit en Jedi, de var lite så dumma och tyckte att ja, vi ska gå emot äventyret. Men det var det stod det uttryckligen äventyret. Och traskade man in i ett, de var ute i ett träsk då. In i träsket, då möter man på en rankor i träsket. Det stod faktiskt i äventyret. Ja, men det gjorde de ju då. Och alla vart ju i panik så alla typ dök ner under vattnet och gömde sig under träskvattnet och simmade bort då. Och så var det var ju bara problem att det ena jedien som alla lyckades jättebra och tog sig undan, så det var bara problem att det ena jedien som dök under hade jättelåg kon.
Så han klarar inte av att hålla andan så länge. Så han bara kommer upp så här och får hämta lite luft just så här under mellan benen på rankorn. Och rankorn bara man plockar upp den och käkar upp den. Och de andra bara vänder och de är på väg bort. Bara, fan! Ljusabeln! Så för den ljusabeln var ju varm så jävla mycket. Så de bara de grät över ljusabeln. De sket totalt att deras jävla kompis blev uppkäkad. Men de grät över att ljusabeln blev uppäten. Fan! Vi ska rädda ljusabeln! Så ja, den försvann nog med jedi ner i rankorns magen. Så. De bara, no! Han kände sig som väldigt uppskattad av gruppen, den karaktären. Stackarn. Ja, nej, man fick säga vad man ville, men jag tyckte faktiskt om Saga Edition, den sista utgåvan de gjorde. Jag tyckte det var en bra... Det var som det var ju, de experimenterade, det var ju som förra gången till Dungeons & Dragons 4th Edition. Men det var en bra variant av den. Sen kom 4th Edition. Det säger inte att 4th Edition är dåligt, men det går väl att konstatera att det fäller inte väldigt många i smaken, om man säger så. Kan man väl säga. Jo. Sen vet jag ändå, jag vet jättemånga som har spelat 4th Edition av skitroligt, så det är inte det. Det är, allt handlar ju bara om att göra det man vill. Sen alla grupper har vi ju olika spelsätt också, så att, så är det ju. Det finns ju bara man har roligt, det är det viktigaste. Ja, men nog om det i alla fall. Ni ska börja smyga ner. Och nu är det så att nu blir det som lite omvänt, så att det blir faktiskt den med sämst smyga som ska slå. Jag säger, Adna har ju, vet jag, har ju jättehög agility, så hon lär ju inte vara sämst. Hon hade ingen... Och du hade bara 3, och det är ju ingen skill. Vad är det för difficulty, eller hur funkar det här? Ja, nu kommer det vara utan difficulty, men... Eran success bestämmer ju svårighetsgraden för eventuella iakttagare. Ja, se där. Du hade 4 i agility då. Så då ska vi se vad de här mupparna som följer med i pistolerosarna har. Rifleman som behöver ju inte slå upp för de ligger kvar på kullen och spar och täcker er. Där ja. Det skills. Så de kommer att vara sämst. Så det är ställt där. Jo, de är sämst. Så då blir det de som får slå. Då får du slå för dem då. Du som hade kontrollen. Jag tänkte att vi lämnade dem också på kullen. För att vi jaha, ska för... pistolera sådana var kvar också. Ja, för bara ifrån range kan de skjuta därifrån. Från kullen. Nej, inte från long range. Inte med pistoler. Nej, men de får oss på som vi följer. Ja, var det jag tänkte, så att de följer väl med. Ja. Ja. Annars kan de, om ni vill hålla dem säkra, men de verkar vara missnöjda om ni vill lämna kvar dem, för de är och taggar och ja. Följer med, så att... Ja. Nej, jag tänker liksom mer att vi lämnar dem liksom i en fallback-position, liksom att ifall vi behöver falla bort bakifrån dörren, så kan de täcka oss. För vi kan ändå inte vara hur många som helst som runt dörren. Ja, alltså de kan ju stanna. Dels så skyddar de ju riflemännen från bakhåll då. Och sen ja. Så precis kan de ju täcka er sen när ni kommer närmare. De ja. Är väl ändå medium range vill jag minnas på pistolerna. Ja, precis. De har medium som längst. Ja, precis. Så när det är fort det kommer närmare kan ju de täcka er också. Så att. Ja. Om det. Men då lämnar det kvar pistolerosarna också på kullen då. Ja, för att hålla dem helt säkra då. Jajamän. Då är det bara ni tre som smyger ner då. Och då är det väl den med sämsta gillet. Jag tror att Todai var. Mm, ja, jag tror det. Jo, då är det du som får slå stealth för gruppen då. När du smyger fram. Och du har ju ingen svårighetsgrad så sådär. Men antalet successes bestämmer ju svårighetsgraden för. Använda light side token. Kan du göra? Go for it. Ja, kör. Vi har inte använt någon ikväll. Ja, precis. Jag tänkte också. Ja, nej. Ska vi se. Jag måste bara göra skrollen igen. Där är stealth.
Yes. Det här kommer gå åt helvete. Nej, vänta. Hade jag rätt ice där? Nej. Ja, det var... Jag har så lagt till en force dice av någon anledning. Jag råkar dubbelklicka. Jag råkar klicka på fel, tror jag. Ja, du klickar på force dice och inte på destiny token. Ja. Oops. Precis. Men den har ju ingen betydelse, men du kan använda en dra bort en destiny token i alla fall. Och så ska vi se här, men det blir en uppgradering. Ja, då måste du ändå slå om. Du ska klicka på den gula den gröna plusset skulle du klicka på. Efter du har lagt till färdigheten, då uppgraderas en den gröna till en gul. Så där. Precis. Nu borde det bli rätt. Där, nu. Ah. Oj, jävlar vad många successes. Shit på fritt. Och en advantage. Du, ni är ju riktiga ninjor här, vet du. Ja. Under ett lifestyling. Okej. Ni försvinner in som skuggor i mörkret här. Jag ska ändå slå för de här rackarna. Vi ska se. Jag skulle vilja hålla utkik efter, kan vi se någon som är ute som verkar hålla vakt eller något? Just nu i alla fall, Lau har inte sett någon, men man vet inte, kan ju ragla ut någon genom dörren och ska gå på toaletten eller någonting, så man vet inte. Men efter vi kommer närmare jag också kan se ordentligt, så kommer jag hålla utkik och se om jag får syn på någon som verkar vara absolut utomhus. Och absolut. Nu ska vi se. Perception. Ska vi se. Där. Så. Där är han. Vi får se vem som hade bäst. Ja, det var samma. Då sprollar det. Då sprollar det vilka vi slog. Token, så att... det verkar vara väldigt dött ute på gården här i mörkret. Det kommer månen lyser ju med fullt sken och skiner ju, ger ju som nästan lite det här spöklika ljuset när men trots det, ni lyckas utnyttja skuggan av all terräng och kommer fram. Det är knappt som ni hör det ropas tills på kommunikation. Men vad kör ni? Vi ser er inte! Ni är så gömma er för bra! Sluta gömma er! Ja, ungefär så lätt. Men när det kommer fram. Och allt eftersom det är närmare kantina så hör du ju mer så här musik spelas. Men det hör nu när det är närmare att det är inte från ett band utan det är från någon anläggning de spelar upp musik. Och ni hör ju högljudda röster, så tydligt alkoholpåverkade högljudda röster, vet du, när man pratar med lite. Du höjer volymen lite grann när du börjar bli lite, få lite alkohol i kroppen, så att säga. Men ni tar dig fram till kantinaväggen och ser ingen rörelse ute på gården alls. Finns det något fönster? Går det att se in på något sätt? Ja, det är såna här lite gluggar som sitter ganska högt upp, men det går att sträcka sig upp eller att någon pushar upp en, så kan man kika in genom gluggarna. Men som uppe, som precis under taknocken, så att säga, bara för att släppa in dagsljus när det är ljust ute.
Så det är ju, Todai skulle väl kanske kunna pusha upp dig lite grann, bara ställa sig så, lyfta upp dig lite, så kan du kika in om du vill. Mm, jag vill försöka titta in lite diskret, se om jag får någon, ja, någon sorts bild av hur mycket folk som är där inne. Ja, du ställer väl Todai och kupar dina händer som kan sätta foten där, och så lyfter du ju som upp henne där. Och kan bara boosta på mitt chassi. Ja, precis. Ställa det på Lau. Klättra upp på Lau kan du göra. Ja, det spelar ju så mer roll. Står han mot väggen, vet du, med händerna kupar, så kan du ställa. Är det ganska stabilt också. Så att. Och drar dig upp och kikar in. Och ser ju då... verkar vara hela sällskapet verkar vara där. Alla, både Angudrumb och hans män verkar vara där inne. Du ser Drumb i alla fall sitter i ett hörn och han sticker ut i alla fall. Lite grann i och med att, kan vi se, han verkar vara väldigt rund man i alla fall och kort, och han så här ser ilsket rött ansikte, och men han har så här riktigt kalufsa av så här rödbrunt hår då, med så här långa polisonger typ, så här. Så han ser lite rolig ut, som en fullvuxen människostor halfling nästan, kan man säga. Med kagge och allting, så att säga. Och han sitter som i ett hörn där och betraktar männen som verkar vara i full gång och hinka i sig så mycket alkohol och här som möjligt. Så det är full, det hör ju bara stöka. Han sitter med ser ut som ett vinglas och försöker vara lite finare ungefär. Och han har faktiskt en, ser ut att vara en ganska dyr kostym, så att säga. Men du får som intryck att det är lite en fasad han försöker hålla upp. Att han inte är så sofistikerad egentligen. Du bara får den känslan när du sitter och tittar på de andra. Det är som sagt, det var 6 människor och så 2 aqualish. Det är såna här som ser ut som spindlar, eller jag ska kalla buttface brukar jag kalla dem, men det är egentligen en spindelliknande ras. De stöter på en sån Luke och Obi-Wan Kenobi i Mos Eisley-kantinen. De här två som bråkar med dem, som Obi-Wan Kenobi köper av en armen på. En av dem, han är en aqualish. Det är därifrån jag kallar det buttface. Det ser ut som en rumpa i ansiktet. Jag förstår vad du menar. Jo, precis. Det är aqualish. Och kikar in och ja, de verkar vara väldigt upptagna med partandet där, och Drum verkar som, ja, han sitter ju och är ju som, alltså han ser ju mindre arg, men han ser fortfarande väldigt arg ut så här. Men du misstänker det, men han verkar som ändå delta i festiviteter, men lite så här avsidos, lite lugnare i alla fall. Men det verkar som sagt att alla är här inne. Ja, jag berättar det för resten av er också. Du, ja, hoppar ju ner då från, och så viskar åt dem andra att i alla fall alla ni känner till. Ja. Yes. Vad hade inte jag gjort för en handgranat just nu? Förr eller senare måste du väl få tag på en. Alltså så här, mitt mål den här kampanjen är ju att få tag i en handgranat. I don't give a fuck anymore. Det är mitt mål den här kampanjen. Jag ska ha en fucking handgranat. Kosta vad du fan kosta vill. I want some nades. Jag är inte alls bitter. Vad är det? Fjärde gången jag har kommit på att det här var en bra idé. Det kommer.
Ja, det är, jag tror det är varenda session har det. Jag bara, åh, vad skulle vara bra med granater? Typ så är det första du har sagt. Fan, det skulle vara bra med en granat nu. Ja, men jag har inte varit fel heller. Nej, precis. Nej, det har du inte. Det har varit helt tränligt. Jävla skit. Absolut. Har vi någonting vi kan göra en hemmabyggd granat? Ska se, vad behöver vi? Vänta, har inte vi powerpacks i vapna? Ja. Men jag tror inte det. Nej, det kommer inte funka. Fan, jag skulle behöva en burk. Något typ av spik eller... Nej, man ska ha... Vad heter det? Kullager. Alltså... Mm. Och sen behöver vi någonting som kan detonera. Så typ en power cell med... Ja, jag, det kommer sluta med att jag kommer komma och så bara, så här bygger vi en hemmabyggd granat. Ja. Och så har vi till stället så de grejerna. Ja, jag ska fundera på saken. Mm. Yep. Fan, det här vågar man inte googla, då hamnar man ju på någon jävla söklista. ge mig en vecka eller något sånt, då har jag kommit på någonting. Det låter bra det. Ja, det är ju som vi tar chansen att besöka några ställen där man kan köpa granater eller sånt. Ja. Det är ju som gått från fly från Tatooine och så direkt så hamnar du i den här smeten. Ja. Yeah. Jag ser Guns Blazing. Det är bara att det här fönstret är uppe. Kunde man ligga på taket och skjuta in från det? Ja, det blir lite knepigt. Du får ju som ligga och böja ner upp och ner. Så alltså, ja, teoretiskt kan du ju ligga och skjuta, men det är inte en optimal skjutställning. Är det ju inte. För 5 år. Nej. Men det är en oväntad skjutställning. Mm. Finns det någon sorts lådor, tunnor eller någonting som man skulle kunna ställa under fönstret så man kan stå och titta in och skjuta? Inte vid den närmsta, men möjligtvis i parkeringsgaraget kan det finnas då. Om inte alla kan ju köra ut ett av fordonen, men det är inte så diskret. Nej, då tappar vi. Ja, det förstår väl lite överraskningsmomentet. Ja. Det är komplicerat. Faktiskt, snabb fråga. Hur många in- och utgångar har det här stället? Bra, tack. Kantinan. Det verkar bara vara en. In- och utgång. Okej. Och det var material, liksom kantinen gjorde något ganska tjockt, liksom ordentliga väggar. Vad sa du? Antar jag. Och liksom byggnaden är gjort i ganska ordentligt material. Jo, liksom inte... byggnaden är ganska, för att vara tålig mot den extrema elementen här, så det är ganska rejält material. Ja. Och dörren, är den gjord i metall eller någonting annat? Det är en metalldörr, ja. Så att säga. Men den är väldigt enkel, så den är ju lätt att öppna och stänga. Och... Ja, men jag skulle säga att ifall den skulle låsa, skulle den liksom hålla för mycket då? Eller skulle den liksom vara flimtig? Den ser inte jättetjock ut faktiskt. Det ser ju faktiskt ut som väggarna är hållbara. Men det är ingen du slår in i alla fall. Man skjuter igenom. Det beror på vad det är för metall. Men det har du ju svårt att se här i mörkret. Ja. Men då tror jag att du med en större bäst så kan du absolut panga sönder dörren. Kanske till och med gå och trycka upp den om man kastar sig mot dörren också. Så att, jag tänkte snarare omvända. Jag har en fusion cutter. Vi skulle kunna sluta igen dörren så att den inte går in ifrån. Precis. Den är ju den som jag sa, den är ju den som ser minst... Ja.
Ja, alltså stabil ut så att säga. Och grejen är att medan en granat kan vara svår, så borde det finnas någonting man kan improvisera som en eldbomb från den där garagen. Ja. Hur många var de där dina? Ja, verkar vara Dromb och så var det 6 människor och 2. Ja. Jag tycker vi gör det här 9 stycken totalt så. Ja. Vad tror du att vi bara förenklar här? Liksom, vi skiter i liksom fancy plans och bara go for it, guns blazing. Okej då. Let's do it. Question. Should we use stand setting or regular setting since we will be shooting first? Regular. But we are shooting first. No, because they tried to shoot us earlier. I didn't know that count. Good to know. Så där kommer vi göra din lilla processor snurrig. Ja. Nej, då tänker jag liksom vi tar upp position där vid dörren. Ja. Yeah. Yes. Alltså, ska ni lägga så att ni har uppsikt mot dörren? Eller ska ni bara ställa på varje sida av dörren? Har du tänkt det? Jag tänker vi står på varsin sida. Ja. Ja, jag kommer vilja stå så att jag kan lätt titta ut in genom dörren, skjuta och sen ja. Vi ställer er på varsin sida av kanten så ni kan bara böja in huvudet. Och... ja, för där och anställd på varsin sida. Jag ställer mig i fronten och väntar på att de här ska liksom rycka upp den. Liksom båda pistolerna liksom redo bara skjuta in och sen hoppa åt mig innan. Ja. Yes, du stämmer, rullar in där framme så fäller du ut dina båda pistoler redan. Ja. Och ja, du tar väl an på vänster sida av dörren och vad heter han? Todai blir väl på höger sida. Det spelar väl ingen större roll, men vi är bara etablerade som vi vet. Ja. Jag har blaster rifle redo. Ja, yep. Ni har era, och du står med dina 2 pistoler då, dragna. Ja. Lau. Yes. Men då. Då, jag funderar på om vi ska bryta här och så tar vi styren nästa gång. För jag vet inte om jag pallar en strid ikväll till. Ja. Inte en så här större strid. Ja, det är okej. Okay. Ja, okej, okay, som sagt, jo precis, så lite kortare som sagt, det var lite pömsig även om det varit bra. Men vi hann ju ändå spela lite grann. Det blev kort pass, men och ni ska få lite XP här. Ska vi se, vi ska ha, ni får då i alla fall för att ni kom. Börjar 2, kom få 3, 6. Sen tyckte jag ändå ni ändå ganska bra spel, så ni får 8 XP var får ni. Kör vi på. Okay. Låter väl rimligt. Ganska bra för kortpassen då i alla fall. Ja. Hittade en meme av en slump som jag tänkte passa just för det här då. Vi skickar till Discorden. Ja, jag ser det. Ja, precis. Ja, det var bra. Ja, lite så. Det var lite så här är det ungefär. Det är bara granaterna som saknas. Jag lovar att Dai kommer, han kommer fylla en ryggsäck så bara går runt med en ryggsäck fylld av granater så. Det är för oss att försöka ta oss igenom säkerhetsstationen och sånt, för det kommer vara så här: Dai, hur mycket granater har du? Ja. Precis. Ja. Ja, men då tackar jag för ikväll då. Men då avvaktar jag nyheter från dig, så ser vi om vi lägger upp nästa måndag eller om vi... Lägg upp ett event, för att rätt som
Ja, det kan du klicka på... i då. Ja, du klickar ju bara i om du inte kan då, så säger vi. Ja, jag tänker jag kommer sätta mig på kanske och så. Ja, så sen jag får ett svar då. Precis. Ja. Ja, det känns jobbigt att ni ska behöva vänta tills jag svarar på hej, hur blir det? Ja, men det är ju därför jag har eventen, för man lätt ska kunna, du kan bara svara ändra på eventet och, om du kan eller inte kan. Det är ju det som är så. Det är därför jag kör med dem. Det är så behagligt. Jag kan, för att grejen kan också vara, ja men hon ska flyga så att det kan bli ganska tidig middag ändå. Jo, så att precis. Det kan bli, ja men att vi har ätit klart vid jo. Sex och då hinner jag. Precis. Så att det är det. Precis, och vi kan ju alltid skjuta lite på tiden också så att. Ja. Så det har ju hänt att vi har börjat senare också, ibland också så att. Jo, men jag lägger upp ett event och så ser vi, så får vi som modifiera efter behov då. Yes, yes. Precis. Det är bra. Då syns vi till nästa gång då. Då vet du att då börjar vi med fighten när dörren sparkas in. Ja. Yes. Yes, då ska vi se. Ha det så bra allihopa. Då slutar jag strömma nu då. Med. Yes.